Yes, Jakob och Mustafa. Vinst idag 3-0 mot Häcken. Beskriv känslorna. Det känns fantastiskt skönt. Äntligen klart. Det känns som att vi borde vara klara för några gånger sen, men ikväll blev det äntligen klart, så det känns riktigt bra. Nej, det känns bra. Glädje. Men det var aldrig någon fråga om vi skulle klara det eller inte. Med den gruppen vi har, det laget vi har, vi gick ut och njöt av vår fotboll och prestationer. Det ledde till en 3-0 seger. Jakob, första målet. Ta oss igenom det. En hörna var av Mustafa och andra bollen. Så det var, jag tänkte inte så mycket, det var bara att slå till den liksom. Så fick jag en bra träff. Så sa Mustafa att innan matchen att vi skulle göra lite ny målgest liksom. Så du la dig skönt där. Alltså hälsa på dig sådär. Tack, man måste. 2-0 målet från dig. Ja, vi har tränat på det ett par gånger. Ett par gånger. Vi har faktiskt tränat på det en del nu på slutet. Speciellt just det när Lenti Chabani kommer in och slår in dig. Hade ett läge mot Göteborg. Nickade utanför, men nu var det bara att sätta dit. Snyggt. Och när hon fick göra sista målet med en snygg chip-straff. Det var härliga segerscener sen. Beskriv, hur var slutminuterna? Egentligen, jag ville bara att hon skulle gå. Från minut 80 kollade jag på klockan och bara tänkte att nu får det bara över liksom. Så då jag njöt fram till minut 80 kan jag säga. Ja, jag var ju på bänken då. Men det var kallt. Man ville att minuterna skulle gå och bara fira. Och känna att Noham får göra det målet på det sättet. Det går inte och klaga liksom. Man vill bara gå ut och njuta med allihopa. Så. En match kvar. Friends Arena på lördag. Hur känns det för det? Klass. Det är kul. Ja, det är en match som betyder något. Kanske inte för oss på det sättet, men jag tror alla vill spela när det är mycket publik och det är så när man vill ta nästa steg i karriären. Det är en sån här tryck på alla arenor, så vi borde bara gå ut och njuta och köra vårt. Gött. Tack för idag. Tack.